Hur ska man få veta om en traktor är bra eller dålig? Man kan ju fråga ägarna. Det var precis det som Lantmannen gjorde i en stor enkät. Och nu ska vi berätta om resultatet. Tidningen Lantmannen samlade under 1987 in synpunkter från 2000 traktorägare med en traktor som hade registrerats under 1985. Tillsammans hade traktorerna i undersökningen gått 2 miljoner traktortimmar. Så det fanns fakta att gå vidare med om man kunde på så sätt jämföra olika märken och modeller. Volvo BM Valmet fick med sitt stora antal i undersökningen ett större genomslag på genomsnittet än många andra märken. 585 ägare av en Volvo BM Valmet hade svarat. Till exempel Sweetrack fick bara ett enkätsvar. För alla modeller i de tre Volvo BM Valmet-linjerna så uppskattade sikten från förarplatsen och körställningen. Låg bränsleförbrukning var annat positivt. Växellådan skapade irritation för många. Beroende på modell var antalet växlar ett problem. Det var för hög hastighet på lägsta växeln och rent tekniska problem. Svaren från ägarna på frågan om de skulle göra om samma köp visade att Volvo BM Valmet låg runt genomsnittet i undersökningen. 9% tyckte allt var bra och 89% hade gjort om köpet. Mer specifikt för de största modellerna 2005 och 2105 så hade växellåda, drivaxlar och slutväxlar orsakat de flesta större felen. Ford låg som en jämförelse runt genomsnittet även dem när det gällde om ägaren kunde tänka sig att göra om köpet. Serien TV1535 hade dock haft flera större fel än genomsnittet i enkäten. Snabbväxeln och hydraulsystemet var problemskapande. Svaren om John Deeres traktorer visade att fler ägare var nöjda med köpet jämfört med nöjdheten hos Volvo BM Valmet-ägarna. Särskilt transmissionen uppskattades i den stora serien av John Deere-traktorer, men den gav också upphov till de flesta större felen. Fendt verkade nästan aldrig gå sönder. 9 av 10 traktorer hade inte haft något större fel sedan 1985. Alla som svarade på enkäten kunde tänka sig att köpa en ny Fendt. Hur gick det för Setor? 10% av ägarna tyckte allt var bra och 76% hade gjort om köpet. Bägge värdena var under genomsnittet. Volvo BM Valmet-ägarnas nöjdhet var alltså runt genomsnittet. Hur såg då prisbilden ut? Ja, även priset låg någonstans i mitten. En prislista kommer här i slutet.